Hej och välkomna till den här filmen som ska handla om hur man ritar och namnger organiska strukturformler. Innan vi börjar så tycker jag det är bra att vi tar fram en tabell med de enklaste alkanerna tillgängligt. Så då börjar vi. Ett tillägg till den förra filmen för att vi ska kunna göra på ett bra sätt är att vi introducerar begreppet alkyler. En alkylgrupp är en grupp som kopplas på kolkedjan. En väteatom tas bort för att möjliggöra den här kopplingen. Vi har exempelvis då metan som blir en metyl. Det är därför vi har den här ändelsen alkyl. Så då ändrar man det här. Så metan som har molekylformen CH4. Och ritar så här. Vi har alltså kol med 4 stycken. I sin alkylform så har den bara 3 stycken. Så det är ett kol med 3 stycken väten på det här sättet. Och sen till den här fjärde bindningen så kopplar vi ett X här nu. Och detta är ju för att det här X:et egentligen är en kolkedja. Så att när vi har en metylgrupp så är det ett kol med 3 stycken väten på som kopplas till den här kolkedjan som ska kopplas till. Ett annat exempel kan vara alkanen etan som blir till alkylen etyl. Etan i sin form, om ni tittar i era tabeller, så ser ni att den har 2 stycken kol. Och de här kopplar vi då massa väten på, eftersom vi har ett kolväte. I sin alkylform så förlorar den ett väte för att den ska kopplas till en kolkedja. Så vi ritar 2 stycken kol, fyller på med väten. Förutom här där vi sett ett X just nu, men det betyder att den här kolkedjan den ska kopplas till. Just det här med alkyl är väldigt viktigt att kunna innan man börjar titta på hur man ska rita en organisk strukturformel. Och använd gärna er tabell för alkaner. Ha den bredvid er. När man ska börja namnge eller rita en organisk struktur så finns det en liten metod eller en regel man bör förhålla sig till. Det första man bör göra är att man bör rita upp eller identifiera den längsta kolkedjan. Att man räknar hur många kol det finns och vilken som är den längsta kolkedjan. Till exempel om vi har 6 stycken kol som är den längsta kolkedjan. Då namnger man den här till hexan. Om det är enkelbindning hela vägen då såklart. Det är det viktigaste vi börjar med. Rita upp och identifiera den längsta kolkedjan. Därefter kan man rita upp och identifiera alkylgrupperna. De här viken igenom på 6. Och tänk på att få så låga nummer som möjligt. Det vill säga att om det finns en alkylgrupp på andra kolet så är det 2 som ska finnas med. Och titta på båda hållen på kolkedjan så jag ska gå på den lågaste nummer som möjligt. Det man också bör veta är att om det finns mer än en alkylgrupp, till exempel finns 2 alkylgrupper, så föregås det här med di. Om det finns 3 stycken alkylgrupper så föregås det med 3 och så vidare. Så där, då går vi vidare. Här tänkte jag nu skulle visa hur man gör när man namnger. Vi kan börja med det första här, vi kan täcka för den här så att ni inte ser den till början. Så, då ser vi här att vi har någon typ av kolväte med enkla bindningar. Det man börjar med att identifiera då den längsta kolkedjan. Vi ser här att vi har ett kol där, ett där och ett där. Och så har vi ett där. Om vi börjar här, 1, 2, 3. Alternativt 1, 2, 3, 4. Då ser jag att den längsta kolkedjan innehar 4 stycken kol. Så vi börjar med att skriva upp det. Och när man har 4 stycken kol så kallas vi det för buton. I det här fallet. Alltså 1, 2, 3, 4. På det här andra kolet här så ser ni att det finns en grupp här. Med ett kol och 3 stycken väten. Och den här alkylen kallar vi för metyl. Så om vi tittar totalt på den här strukturen så har vi en butan och en metyl. Och det är på det andra kolet den här metylgruppen sitter. Totalt heter alltså den här strukturen för 2 metyl butan.
Alltså på andra kolet så sitter det metylgrupp. Längsta kolkedjan har 4 kol. Den namnger vi till butan i det här fallet. Vi tar en till. Vi gör samma sak här. Vi tittar på den längsta kolkedjan. Vi tittar. 1, 2, 3, 4, 5. Alternativt 1, 2, 3, 4, 5, 6. Alltså den längsta kolkedjan går ner på detta sättet här. Och vi får 6 stycken. Så vi tar 1, 2, 3, 4, 5, 6 på det här sättet. Man skulle också kunna göra så här. 1, 2, 3, 4, 5. Eller 1, 2, 3, 4. Så ni ser på vilka tål vi än sätter det så får vi den längsta kolkedjan till 6 stycken kol. Och 6 stycken kol, om ni tittar i er tabell med vanliga enkelbindningar, ett vanligt kolväte är ju hexan. Vi tittar sen på sidogruppen, och det är den här i det här fallet. Ett kol har vi som sidogrupp, och det är ju en metyl. En alkylgrupp, och den sitter på fjärde kolet, så det är 4 metyl. Totalt heter den här strukturen alltså 4 metyl hexan. Så här går det alltså till när man namnger olika strukturer. Jag tänkte också att jag skulle visa hur det fungerar när man ska rita upp. Till exempel om vi ska rita upp strukturen 3-etyl hexan. På samma sätt den här metoden, man börjar titta på den längsta kolkedjan. Och det är ju i det här fallet hexan vi funderar på här då. Då börjar vi med att rita ut 6 stycken kol i en kedja. 1, 2, 3, 4, 5, 6 på det här sättet. Och så ser vi också att på det tredje kolet ska sitta en etylgrupp. 1, 2, 3. Och etyl består ju av 2 kol. 1, 2. Det viktiga här är också att ni dubbelkollar så att ni inte får en längre kolkedja nu när ni gör på det här hållet. Men det ser vi här, vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5. Så vi klarar oss här. Men dubbelkolla alltid den när ni satt ut i sidogrupp så att inte den nya sidogruppen blir den längsta kolkedjan. Det är viktigt, det är ett vanligt fel man kan göra nämligen. Men det här fallet funkar bra. 1, 2, 3, 4, 5, 6 är den längsta kolkedjan. Hexan. På det tredje kolet sitter den i etylgrupp. Vi slutar med att fylla på våra väten. Varje kol binder ju till 4 stycken som vi behöver fylla på här. Just det här momentet kan ju vara lite taggigt, men det är bra att göra det i början i alla fall, så man verkligen ser hur strukturen ser ut, hur molekylen ser ut. Vi tar en till. Och då är det 2,4-dimetylhexan. Vi börjar med den längsta. Det är hexan. Vi ser också att vi ska ha metylgrupper. Vi ska ha 2 stycken, för det heter di. Och den ska sitta på andra och fjärde kolet. Men vi börjar alltid med den längsta kolkedjan. Hexan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hexa betyder ju 6, 6 stycken kol. Titta gärna i era tabeller för alkanerna. 1, 2, 3, 4, 5, 6. På det andra och det fjärde kolet sitter det nasemetyl. Totalt har vi 2 stycken. Så vi kan ta 1, 2, 3, 4, 5, 6. På den här sitter det en metylgrupp. Alltså en kolförening där. Och på fjärde kolet sitter det en. Och där sätter vi här. Dubbelkolla nu så vi inte får en längre kolkedja. 1, 2, 3, det funkar bra. 1, 2, 3, 4, 5, så det funkar också bra. Fortfarande att den längsta kolkedjan finns här. Så fyller på med vår väten. Det man säkert kan se här är alltså som sagt att det tar lite tid att fylla på de här vätena. Till en början kan det ändå vara dock bra att man gör det så att man ser det ser ut. Men jag tänkte här nu också skulle visa hur man kan göra det här lite snabbare när man börjar få in
hur man ska göra. Så att man slipper lägga ner tid på såna här små saker. Man brukar säga att kemisterna är lata. De gör så enkelt för sig som möjligt. Så därför kan man också göra detta på lite andra sätt. Jag tänker här visa tre olika sätt att rita samma sak. Vi börjar med den mest tidsödande och så gör vi det enklare och enklare för oss. Vi kan ta som exempel butan som har molekylformen C4H10. Ritar man upp det på det här sättet vi har lärt oss nu så ritar man upp 4 stycken kol. 1, 2, 3, 4 på det här sättet. Och sen fyller på några väten. Och det är det här som många här får tycka att det är lite tjatigt. Men vi gör det. Så vi ser att vi har våra 10 stycken väten med. Jag ser att det skrivit fel här. Det ska vara C4H10. Alltså vi ritar våra 4 kol och fyller på med väten. Vill man göra detta lite snabbare så kan man ju använda en form som heter samlad strukturformel. Och då tittar man för varje del för sig. Vi ser till exempel att det här kolet, att den har 3 stycken väten bundet till sig. Då kan man skriva C och att den har H3 på detta sättet. Så nästa kol har 2 stycken väten. Då sätter man C och 2. Tredje kolet har 2 väten. Och det fjärde sista kolet har 2 väten. Så. Och att det fjärde sista kolet här har 3 stycken väten. Så, det finns alltså samma information i den här strukturformen som finns i denna. Men det går lite snabbare att göra. Dessutom har jag inte utelämnat några atomer utan jag har bara skrivit dem på ett annat sätt i en så kallad samlad strukturformel. Det absolut enklaste sättet man kan göra är att man använder streckformel. En streckformel ger samma information som den här och som den här. Men den utelämnar vissa atomer utan det finns underförstått i den här formeln att de här finns med. Jag ritar upp den först. Så här ser den ut. Man ser att det här gick bra mycket snabbare när jag gör så här. Men den innehåller faktiskt samma information. Varje knick eller varje hörn här skvallrar om ett kol. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Så den här strukturformeln säger att det finns 4 stycken kol. Och underförstått är att resterande bindningar som finns över är fyllda med väten. Det här är särskilt lämpligt om man ska rita stora strukturformler. Säg till exempel att vi har en strukturformel med 20 stycken kol. Så kan det bli väldigt jobbigt att rita på det här sättet. Det kanske till och med inte ens får plats på ett papper. Så då är det rekommenderat att man gör så här. Men till en början kan jag tycka att det är bra att man gör det här så man förstår verkligen hur det ser ut. Och sen gör man så här sen. Det var det jag skulle gå igenom. Tack så mycket för att ni tittade.